Jag heter Kristina Alexandersson och jag är ansvarig för digitala lektioner som Internetstiftelsen har tagit fram. I den här filmen kommer jag att bygga upp ett material som beskriver hur Googles söktjänst fungerar. Vad du ska tänka på och varför olika sökträffar hamnar där de hamnar i söktjänsten helt enkelt. Om du gillar våra filmer på YouTube så vill jag jättegärna att du sätter en tumme upp. Och så får du gärna skriva en kommentar och så kan jag förklara eller vi kan berätta hur det ligger till om det är något du undrar. Och naturligtvis så ska du ju kolla ner och prenumerera på vår tjänst också. Så att du kan få fler lektionsfilmer för undervisningen i digital kompetens. Jag vill att du går in på digitala lektioner och kollar in lektionen Undersök Google. För det här är ett material som kompletterar den lektionen. Och du hittar länken nedanför i beskrivningen. Har du någonsin funderat över varför du får de träffar du får när du googlar? Som till exempel om jag googlar på digitala lektioner, vilka träffar får jag då? Ja, du kanske har en vanlig träfflista så du får 10 träffar. Har du funderat på varför de kommer i den ordningen som de gör? Det har jag tänkt att gå igenom i den här filmen. Den första träffen, eller de första träffarna, är de vi oftast är mest intresserade av. Och det är de vi är benägna att klicka på. Och om du tittar på en sökträff så ser du att Google inte bara presenterar traditionella webbsidor utan de presenterar också filmer och annat material som kopplas till den sökningen. Jag har gjort en sökning på digitala lektioner och överst så får jag en annons för digitala lektioner. Det vill säga det är vi på Internetstiftelsen som har betalat annonspengar till Google för att hamna överst. Det är ett sätt att hamna högt upp på Google. Ett annat sätt att få många träffar eller att hamna högt i träfflistan, det är genom att ha många länkar, det vill säga andra, massa kompisar som tipsar om en. Och ifall du tittar när jag har googlat om digitala lektioner så ser du också att lite längre ner så kommer det andra människor som har tipsat. Och det påverkar ju naturligtvis hur vi placerar oss. Men sen har ju jag googlat på digitala lektioner också, så det gör ju också att Google ger det som förslag väldigt högt upp. Sen kan man påverka träfflistan genom att skriva information i någonting som kallas metadata. Det är ett konstigt ord som betyder information om information kan man säga. Eller data om data. Det vill säga när man kommer på en webbsida så är det information eller data. Och bakom den så kan man skriva i koden information som man tänker är viktig som söktjänsterna plockar upp. Så det har vi också gjort för att vi ska komma högre upp. Som till exempel digitala lektioner eller digital kompetens eller källkritik eller söktjänster. Hur fungerar de? Det kan ligga i vår metadata. Ett annat sätt att hamna högt upp i söktjänsten, det är att nämna det man vill förknippas med i rubriken. Så om du tittar på min söktjänst här så ser ni att lite längre ner så finns Camilla Askebäck-Dias webbplats. Och hon har tipsat om digitala lektioner och Code Week. Och i hennes rubrik så står det just digitala lektioner. Och då kommer den bland de 10 första. Sen finns det andra saker som Google tar hänsyn till för hur man söker och vilka träffar man får. En sån är något som du kan se längst ner, nämligen var någonstans i världen du är. På min söktjänst så står det att jag är på Hammarby kaj i Stockholm och det påverkar också vilka sökträffar jag får när jag googlar. Sen finns det ju andra saker som påverkar hur jag har sökt tidigare och hur andra har sökt. Så när man skriver där i sökrutan högst upp, till exempel digitala lektioner, då kommer Google att ge en massor med förslag. Och de beror på dels vad jag har sökt tidigare, men också på vad ni har sökt på tidigare. Och så där fungerar Googles söktjänst. Om du går till digitala lektioner nu och tittar in på lektionen Undersök Google, så finns det ett quiz där som ställer massor med frågor till dig om hur Google funkar. Du hittar länken under videon. Så klicka där så kommer du direkt till just den lektionen som jag pratar om. Sen vill jag också tipsa om att man kan ändra inställningarna på Google. Så man kan bestämma
vilken tid man vill söka på. Till exempel, nu söker jag ju på, vad heter det, när som helst, träffar när som helst. Men ni kan ändra så att de är träffar som är från idag, eller bara för några timmar sedan, eller från förra veckan, så man kan få aktuella källor. Och ifall man vill så kan man ju också söka på bilder och videos och annat material. Allt det är meningen att du ska undersöka i lektionen Undersök Google. Så gå och testa den! Och ifall du gillar den här filmen och gillar vårt material på digitala lektioner, då vill jag att du signar upp för vårt nyhetsbrev. Det finns det möjlighet att göra även det under filmen eller direkt på digitala lektioner. Och du, tipsa en kollega också, för det är fler som behöver lära sig om hur söktjänsterna funkar. Och digitala lektioner är till för att ni ska sprida, använda, bearbeta, göra om och jobba med! Så gör det nu!